Då säger min backkompis som heter Brian Benning, han är från Edmonton. Då sa han så här, hör du Robban, nu var beredd det sista här, för nu kommer de komma. Nu kommer de få skit av tränaren. Nu kommer han skälla på dem, nu höjer de bara och så går de ner på folk. Så var beredd. Det var som en tsunami som kom. Du vet, man bara, fan det här är ju, man får ju aldrig upp, man får aldrig ha pucken. Vi spelade lite där och det kändes som att det var ett vinddrag hela tiden runt den. Och det var 6-6. Då tänkte man, oj, de här grabbarna kan lira hockey. Jag tror de spelade 10 spelare de sista 16 minuterna.